Nej, men hej på er. Det var länge sedan sist, men nu är det dags för en vlogg igen. Idag är jag ju ute och går. Jag ska ta en ganska lång promenad. Här bredvid mig, där ligger Västerbergs folkhögskola. Det är en sån här folkhögskola som ligger strax utanför Storvik där jag bor. Jag ska gå ut till Lämstanäs flygfält. Det är en sån här flygklubb. Jag får säga amatörer, men så mycket amatörer tycker jag faktiskt inte att de är. Men rätt så duktiga på flyg, de killarna där ute. Men i alla fall så är det ju en sån här ideell flygklubb. Som arrangerar bingo ihop med Torsåker 21. Där hjälper jag till här på måndagkvällar med att ropa ut siffror. Men det är en rätt så lång väg att gå. Ungefär en halvtimme skulle det ta enligt Google Maps. Men jag tror inte att den här vloggen blir en halvtimme. Jag håller på grejer och klipper och sådär också. Men det är fint väder i Storvik. Nu är jag ju faktiskt en bit utanför Storvik. 2 kilometer ungefär. Man kan ju undra varför jag är ute och promenerar istället för att åka bil. Ja, jag vet inte, jag fick inte tag på någon som kunde köra bil ut till Lämstanäs flygfält idag. Så jag fick ta the hard way helt enkelt. Och det är så man får göra ibland. Det går liksom inte med bilen. Och varför jag inte har egen bil, ja, det berättade jag om i en vlogg för ganska länge sedan. Bilen den pajade vid 9 år. Och efter det så... Efter det så har jag väl valt själv att inte skaffa någon bil. Jag började åka buss, så märkte jag att det gick bra att åka buss. Ja, ända till nu när man skulle börja med de här bingo-utropningarna igen. Det blir faktiskt rätt så jobbigt då. Och gå. Nej, inte ens halvvägs från Västerbergs folkhögskola till vilka ska. För det ändå blir ganska trött i fötterna. 8 kilometer till Hammarby, men ända dit ska jag inte gå. Nej, jag ska följa den här vägen ut till Lämstanäs och flygfältet. Ja, ni som kan det här området, ni vet ju att Lämstanäs flygfält är linje 90 mellan Kungsgården och Gästa Hammarby. Så att, nej, som sagt var, ända till Hammarby. Idag blåser en hel del, så jag undrar hur det här låter i kameran egentligen. Ja. Det får jag lyssna på i redigeringen. Inga tåg, då kan man gå över. Ja, folk har ju faktiskt frågat mig varför jag håller på med de här vloggarna. Och jag kan bara säga att, ja, det är kul. Det är kul att hålla på och filma och redigera och fundera på vad man ska säga. Det är inte så jättekul. Jag gjorde en vlogg här som hette just Vad ska man prata om? Och det är ju alltid ett problem liksom. Vad ska man prata om i de här vloggarna? Och det finns ju folk som tycker att de ska vara längre än vad de är också. Jag säger bara, tyvärr, ibland så blir de inte så jättelånga. Misstänker jag att dagens vlogg, den kommer att bli skitlång rent ut sagt. För har jag otur, ja, då får jag ta och gå ut till Lämstanäs. Och sen får jag ta och gå hela vägen ända hem. Då är ingen buss. Den är klar vid 21 ungefär. Och, nej. Jag tror inte att det går någon buss vid den tiden mot Storvik. Och när jag väl är i Västerberg, ja, då är det så jäkla kort hem. Så att går jag tillbaka dit, ja, då kan jag gå resten av vägen hem också. Jag tänker inte sitta där och vänta på någon buss i, ja, vad det nu kan vara, halvtimme, timme kanske. Det är många meter kvar. Några hundra är väl bort dit.
till där hangarerna. Och en liten husvagn som jag sitter och pratar i. Jag tar och filmar den där husvagnen. Ni får se den när jag kommer fram. Det är en bit kvar att gå, kan jag säga. Det är på Hammarbyvägen att gå en liten stund också. Det är en sån där 70-väg där de flesta kör i 90 eller 100. Ja, jag går här och undrar lite hur det ligger till med motljuset i den här vloggen. Jag har haft solen i ryggen i princip hela tiden. Men ja, vi får väl se. Det kanske går att fixa till i redigeringen lite. Det brukar gå att fixa till saker i redigeringen. Just det. Men jag kom på nu att om jag kör kameran närmare ansiktet, lite mer så här extreme close-up, då är det inte lika illa med det motljuset, fast precis nu är jag skugga också. Så vi får se här för snart. Kommer jag fram så att jag har solen i ryggen? Ja, titta. Det är lite bättre. Faktiskt. Ja, men kolla. Nu är det bara 7 kilometer till Hammarby. Nu så, jag är framme vid bilbingo. Ja, så här ser det ut, bingo-maskinen som jag använder här i Lämstanäs. Så där har ni mikrofonen också. Precis, avstängd. Ja. Ja, det fungerar som man ska. 13, 1, 3. Tjugo sju, tvåa, sjua. 62, sexa, tvåa.